Jag heter Fredrik Malmberg, är barnombudsman och bor i Täby. Hur ofta besöker du museum? Ja, några gånger per år skulle jag säga i snitt. Vad är det som lockar dig att gå tillbaka till museum överhuvudtaget? Det är att man blir berörd. Det beror på vad det handlar om förstås, men att man får utrymme att tänka. Ofta kan det vara ganska lugnt på ett museum så man kan få tid att fundera. Det tycker jag är bra. Vad är ditt bästa minne från ett museum? Egentligen är mitt värsta minne faktiskt inte det bästa, och det var att jag såg en utställning när jag var väldigt ung om förintelsen. Och det grep tag i mig förstås, något fruktansvärt. Och jag såg de här fotorna, små passfoton av barn som hade dött i förintelsen, och stannade vid varje bild och tänkte att jag måste se varje bild för att tänka att den personen, ja, vad handlar den personens liv om och så vidare. Att man liksom levde sig in i varenda litet passfoto egentligen. Så det är en sån här stark upplevelse jag har. Hur skulle du vilja att museum såg ut om 10-20 år? Oj, vilken svår fråga. Det beror ju egentligen på vad museet handlar om. Jag tänker att det är just det här att spegla någonting viktigt, något historiskt, men ändå aktuellt i debatten här och nu. Och tar vi det jag pratar om, så här med främlingsfientlighet och rasism, det är ju just nu också. Så att det går ju hela tiden att få den här kopplingen mellan det som är aktuellt nu, svåra frågor, och det som har hänt tidigare. Så man får ett samtal om det. Finns det något som du skulle vilja ha på museum i framtiden? Så här, någonting att göra? Nej, men jag skulle vilja att verkligen barn och ungdomar själva kunde känna att museerna var för dem. Att de gick dit. Och det är väl lite si och så med det. Ibland har man så här skolbesök, och jag vet när jag själv gick i skolan, man kände att man var tvungen att gå till ett museum. Det blev inte alltid så där jättebra. Så jag tänker att museerna kunde vara mycket bättre på att locka barn och unga. På vilket sätt tror du de kan locka dit barn och unga? Ja, men det är en svår fråga, men att liksom vända sig mer till barn och unga överhuvudtaget. Kanske göra som ni gör nu, att unga som jobbar åt riksutställningar, så att engagera barn och unga på ett helt annat sätt för att kulturen ska komma närmare barn och unga, även museerna kan göra det. Okej, tack så jättemycket. Tack.